Oui. Comment ça va? Ça va. J'ai des trucs à faire. Je dois gérer des choses. Quelles choses? Tu sais, parfois, il se passe des choses et on doit changer les programmes. Vissa händelser i livet kan verka oviktiga i stunden när man upplever dem. Du är på väg mot din undergång, men du tror att du är på väg till jobbet. Jag har ännu inte insett att den här dagen för alltid kommer att dela in tiden i ett före och ett efter. Och det här är ögonblicket före.